Välkommen till den här veckans avsnitt av Käbbel. Vi är hemma hos Ida och vi ska prata om bröstmjölk. Om jakt och vapen. Ja, och vi ska prata om Bryssel. Men hörni, prenumerera nu också. För då får ni en notis varje gång vi lägger upp någonting. Och så blir vi jätteglada. Tycker ni om det här så gå in och likea, dela, prenumerera. Det har hänt lite grejer i veckan. Jag har lackat på Skolverket. De gick ut och ville förbjuda jakt på våra naturbruksprogram på gymnasieskolorna. Och sen så backade de från det här och så att alla har missförstått oss. Ja. Det är uppenbart när man kollar i texten, ni kan få läsa den här, att så här, det här är inget missförstånd. Nej. Utan de har backat. Och anledningen till, som de skriver själva i sitt eget förslag, till varför vapen skulle förbjudas. De säger så här, men i kursen jakt och viltvård så ska man inte längre, så ska alla jaktmoment utgå. Även lite fisk och lite annat. Men, och det, vapnena och jakten ska försvinna just för att man hänvisar till att ökad vapenrestriktivitet i samhället. Och så tar man ett exempel på med skolskjutningar i USA. What? Ja, och det här där, det har inte med varandra att göra. Hur många skolskjutningar har varit på jakt- och viltvårdsskolor i USA? Nej, vänta. I Sverige? Ja, eller någonstans. Någonstans. Och jag har ju då försökt efterforska lite. Ja. Och jag lyckats hitta ett exempel. Ja. När vapen har varit inblandat i en någonting som man eleven inte fick göra på skolan. Ja. Ja. Det var då en elev som utanför lektionstid har skjutit en fasan. En fasan? Ja. Fy fan, vi måste stoppa det här. Det är helt oacceptabelt. Det var en grej. Och sen när man kollar på siffrorna överlag, olyckor, så ser man att det är färre faktiskt olyckor på yrkesprogram och naturbruksprogrammen än på de studieförberedande. Vadå, så det går vildare till på SAM-programmet? Ja, liksom, exakt. Än på... exakt. För att gymnasiekids slåss, det är liksom så här, bråk, slagsmål och sportolyckor är de främsta olycksorsakerna på gymnasiet. Inte de här, inte traktorer eller de som... inte när fasaner skjuts. Nej, men det, nu är det så här, men skolverkade kolla lite för mycket på någon actionrulle på Netflix, typ Jägarna eller något. Ja. Och då tror de att det är så det är. Ja. Och då är frågan, varför har man inte förbjudit det här innan? Ja, menar vi att vi till 50 år har utbildat massa massmördare? Eller att Skolverket har trott att de har gjort det och bara, vi säger vi vågar inte göra något. Vi kan inte säga någonting. Hej, vad händer då? De backar, de bara nej, vi menar bara att vi vill att de här programmen, som är så himla viktiga, ska bli öppna för fler. Och därför så vill vi att om man läser kursen... Så veganerna känner så här, jag kan inte gå jaktprogrammet. Om man läser kursen jakt och viltvård, då ska du inte behöva läsa just jakt och ha vapenhantering för att bli godkänd. Vadå? Vad ska man göra då istället? Vegetariska styckningskunskaper kanske? Jag vet inte. Springa i fatt djuren. Dialogjägare. Alla förslagen, alla förändringarna är knäppa. Som typ, de säger då, många tjejer som läser naturbruksprogrammet, de vill plugga vidare. Och då läser de utökat program. Och för att sen kunna komma in och bli jägmästare och bli... komma in på en del program på SLU. På områden, det är liksom de områden SLU, Sveriges lantbruksuniversitet. Och de vill bli jägmästare och de agronomer. Ja. Och det råkar vara så också att det här är de områdena, det forskningsområden som vi i Sverige är bäst på. Ja. Alltså vi är världsledande på detta. Ja. Agronomi. Ja. Och vi så här, det är, vi är skit, vi är asgrymma. Och de här eleverna går dit och har redan jättemycket kunskap innan de börjar programmet och blir skitduktiga. Okej, okay, ja. Men det ska de inte få göra längre. Varför det? För det är lite dyrt. Aha. För de läser hur många är det program. Som plugg? Nej men alltså ja, hur många är det? Och vad, så här, de kommer bli liksom smartest. Liksom så här, de är ju, det är så korkat. Men sen har vi haft såklart det här jättetragiska i Bryssel. Ja. Ja, vilket jag tyckte var lite märkligt. Hoten. Bomberna på flygplatsen och i tunnelbanan. Ja, och den här masterminden bakom visar sig ha svensk anknytning. Och i media så skriver man inte att det är svensk. Utan man skriver svensk koppling, lala, bott i Sverige. Då trodde jag ju att okej, men det här är en person som bott i Sverige en tid. Eller fast, som typ har släktingen här, har varit här, har någon liksom... Ja, fast han gifte sig och anhöriginvandrade.
Och han hade fått medborgarskap om han inte dragit till Syrien. Om han hade kommit tillbaka och sen bara mörkat att han varit i Syrien, för ingen visste det, så hade han ju fått sitt medborgarskap. Vilket är såhär, så rimligtvis någon anknytning till Sverige. Men historiskt har ju media kallat dem för svenskar. Jag vet ett mål där det var några utlänningar som det var asylsökande som hade begått ett brott på en finlandsfärja och sen fått så stod det svenska, 8 svenskar eller något sånt. Och det var ju liksom sådär. Så jag bara tänker så här, är det att man tycker att terrorn är obehaglig och man vill ignorera att det är en svensk som har liksom varit masterminden bakom att 35 personer har dödats? Eller är det en förändring inom media vi ser för att det har varit en sån stor diskussion om just etnicitet, bakgrunder? Jag tror att den här diskussionen om att man har mörkat saker och hur man... Jag tror egentligen så är det nog det som ligger bakom. Mm. Sen blir det ju extra känsligt att göra fel i ett fall som rör terror. Ja, just det. När någon har gjort någonting riktigt grovt. Mm. Då är det ju värre att benämna det felaktigt. Mm. Men anknytning... Mm. Jag tror verkligen inte i alla fall att man säger så här. Det är ju svensk anknytning. Bara för att man inte vill skuldbelägga typ Säpo eller Sverige. Eller liksom, för vi kanske borde sett märkt detta. Ja. Alltså att vi har kanske en skyldighet i att försöka begränsa så att vi har misslyckats. Han reste ju från Sverige till Syrien. Så att vi har misslyckats i att stoppa det här. Mm. Och vi har haft ett ansvar i det. Mm. Men jag tror inte det är det man vill dölja. Men förhoppningsvis... Det verkar väldigt långsökt. Varför skulle media bli som det? Det är snarare nyhet. Men en annan grej som alltid kommer upp, eller som har kommit upp när det var Paris och nu när det är Bryssel, det är ju att varför uppmärksammas det här så extra mycket? Men i Turkiet och i Angkor Wat. Varför skriver inte media lika mycket om det? Och vi har sagt om det här förut, men jag tycker det är ganska självklart. Dels det handlar om geografisk närhet. Ja. Men det handlar också om någon form av kulturell närhet. Ja. Alltså, jag har varit i Bryssel. Jag har varit på den tunnelbanestationen. Den ligger precis för parlamentet. Jag har varit på den flygplatsen. Mm. Jag kan se mig själv vara där. Mm. Så jag kan sätta mig in i att det här hade kunnat vara... Jag hade kunnat... Jag har inte varit i Nigeria. Lite längre bort. Nej, men så här, och jag kan inte... tro att så här, det som händer i Syrien skulle drabbat mig. Mm. Men i Bryssel, jag menar, det kunde ha varit jag. Ja, absolut. Så därför blir det mycket mer rapporterat. Ja. Hade det skett i Thailand, i Phuket, hade det också varit en större grej. Ja, alltså det sker ju till exempel. Så det är inte bara den geografiska närheten, utan också det kulturella och vad man kan känna igen sig i. Ja, ett sånt exempel är ju till exempel, det har ju varit tsunamis efter den stora tsunamin. Fast de har ju inte fått lika stor uppmärksamhet, för det är ju inte ställen där Sverige har varit. Alltså svenskar har varit. Ni var ju några som såg det och kommenterade det för avsnittet att jag är tjock. Jag är gravid. Jag är där på smällen. Ja. Det är Gustavs unge. Ja. I alla fall vad vi vet. Vi har ju diskuterat surrogatmödraskap förra gången. Ja. Och sen kom vi in på det här med... man får inte sälja bröstmjölk. Varför får man inte sälja bröstmjölk? Ida, varför får inte du sälja bröstmjölk? Jag vet inte. Jag får sälja bajs. Jag får sälja snor. Du får inte sälja blod. Du får inte sälja blod och bröstmjölk. Varför får man... Eller organ. Du får ju donera, men du får inte... Ja, det är jättemärkligt. Det är socialism, det här. Varför blir det fel när man gör det mot betalning? Mm. Då tror jag det här med utpressning igen. Utpressning, att man kan pressa någon och ge bröstmjölk. Men att man känner sig pressad. Att ge bröstmjölk. Nej, alltså. Men man känner sig... Att man känner sig utnyttjad. Jag är så fattig nu så jag måste sälja min lever. Men det konstiga med bröstmjölk är ju att det finns ju... Alltså mjölkproduktionen, det är en hel vetenskap. Och det har varit ganska mycket debatterat. Det här med Livsmedelverket avråder ju från att dricka alkohol. Ja. När man ammar. Mm. Och säger att man inte ska göra det. Mm. Men det finns, alltså all vetenskap säger att så här, det påverkar alltså inte barnet. Mm. Barnet får inte i sig någon alkohol, varför dricker när man ammar? Mm. Utan anledningen till att man avråder mammor från att dricka alkohol när man ammar, det är för att man blir full. Ja. Alltså att du som vuxen inte ska vara full där ditt barn. Det är ganska sjukt för att... För då gäller det ju pappan och alla också. Men har Livsmedelsverket en rekommendation att pappor inte får dricka? Nej. The fuck?
Så det, det här, ja, ja. Så det, men det är massa, men allt. Men jag bara tänker så här, om man får köpa surrogatmödraskap och bröstmjölk, då kan man lägga hela den här barnproduktionen på entreprenad, tänker jag, men fortfarande ha den här delen. Det är specialisering av yrken är bra. Det är bra för ekonomin, det är, folk blir bra på olika saker. Ja, ja. Du kan ju alltså adoptera dem. I want my jeans. Det är ju det. Okay. Det var nog allt för den här veckan. Texas Chilling börjar bli klar och jag börjar bli hungrig. Ja. Tack så mycket! Prenumerera! Hej! Men det är bara käbbel. Kan du beskriva det på oss? Du kan behålla den där. Och behåll den där. Behåll den där.